Här står jag med en tom sida. Och jag ska fylla den med mönsterpapper, spray eller färger och sånt. Efter färgtemat, så kallat moodboard som vi har för december månad. Och sen har jag ju en skiss som ser ut så här. Så jag tänkte att det är väl lika bra att börja. Så får vi se vad det blir av det. Thank you.
var min sida klar. Den sidan jag gjorde med de 8 utmaningsstegen, färgtemat, så kallat moodboard och skiss för december månad. Som vi kommer att använda oss av nere i bageriet när vi har vår art journal-träff. På steg 1 så skulle man ju klistra ner mönsterpapper i den här formen som skissen var. Och jag brukar göra så att har jag en plan på färger jag ska använda så klistrar jag ner ungefär likadana färger med mönsterpapper. För min hjärna tycker om att se samma toner, även om det kanske inte syns när man är klar. Ja, så var det här med modeling paste. Man skulle ta det genom 3 stenciler. Då tänkte jag, men då passar jag på att testa lite olika modeling paste. Det kan vara roligt på samma sida. Jag började med Tim Holtz och den här textstensilen. Och jag gillar ju Tim Holtz modeling paste väldigt mycket. Den är verkligen svår att misslyckas med. Den är fast och skön i konsistensen. Och när man drar genom en stencil som även är lite sådär små text och sånt där, motiven är små, så flyter det inte ut. Så jag tycker den är jättebra. Sen tog jag Golden Modeling Paste, men det ser inte vitt ut utan den har liksom sjunkit ner i tonerna. Den är en upphöjning men man har färgats av underlaget. Men det kan ju vara snyggt. Och här gör du ingenting för här är det liksom så det blir lite struktur. Och till sist så använder jag den här stora burken med modeling paste. Genom snöflingorna. Jag tror inte jag rörde om den ordentligt för den flöt ut lite här. Eller så var det vått under. Jag vet inte. Jag är nöjd med sidan men jag var lite skeptisk ett tag för jag tyckte den blev så mörk. Och det var då jag började klistra ner de här pappersremsorna som jag hade stansat ut med Martha Stewarts punsch. Och lite cheesecloth bakom. Och sen var det 3 utstansade saker som jag skulle få ner. Då var det ju snöflingor. Då får vi se om ni också tänker göra er en sida för december månad. Och i så fall får ni hemskt gärna ladda upp dem på Skaparlustens kreativa vänner. Den gruppen vi har på Facebook. Det skulle vara roligt att se era tolkningar. Och det var vad jag hade visat idag. Tack för mig. Hej då!